Hej och välkomna till avsnitt nummer 9 av Moderaterna i Tyresös serie Fredrik Faktorn. Det här är Moderaternas serie inför valet 2018 och vår väg till hur vi vill vinna valet i vår kommun Tyresö. Jag heter Fredrik Savestål och jag är kommunstyrelsens ordförande här i kommunen. Och med mig idag har jag mitt kära andra kommunalråd Anke Svensson. Välkommen! Tack så mycket! Det är så här att alldeles häromdagen kom vi båda och en hel del andra Tyresö Moderater hem från Göteborg där Moderaterna haft sitt stora Sverigemöte. Det är alltså norra Europas största årliga politiska möte och i år samlades nästan 2500 moderater på Svenska mässan för att i 2 dagar prata om hur vi ska bedriva valrörelse, vilka frågor som är viktiga för oss och vi ska gå till val på. Och vi lanserade också inte bara att vi redan tidigare har lanserat att det är vi som är partiet för ett hoppfullt Sverige och för hoppfulla människor, så är det också så att vi nu går till val på lika för alla. Det är rättigheter, det är skyldigheter och det är möjligheter. Du har rättigheter men du har också skyldigheter och alla människor ska ha lika möjligheter att lyckas. Och vi tänkte säga några ord om vad vi känner att vi fick med oss från den här konferensen, vad som är viktigt för oss moderater i det här valet. Anke, vill du berätta lite om vad du tar med dig in nu mot sommaren och valrörelsen som kommer? Jag tar med mig frågor om jämställdhet. I Sverige är vi jätteduktiga på jämställdhet. Men det tonar upp problem som har tendens att motverka vår jämställdhet i det här landet. Som begränsar människors frihet. För jämställdhet är just en frihetsfråga. Alla har rätt att gå på stan, bada i ett badhus gemensamt med sina klasskamrater och gifta sig med vem man vill. Det är viktigt att vi försvarar det här och faktiskt tar de här problemen på fullt allvar. Det är en viktig fråga. Det är lika möjligheter för alla. Precis. Det handlar bland annat om att ta kampen mot hedersförtryck och att ta kampen för ett Sverige som är öppet för alla och där svenska värderingar, västerländska värderingar gäller och där vi fokuserar på trygghet. En sak jag skulle vilja lyfta fram är ju att jag var och lyssnade på ett seminarium om sjukvård. Och sjukvårdsköerna i Sverige har sedan Alliansen slutade regera, sedan vi fick Stefan Löfven och Magdalena Andersson och Miljöpartiet, har vårdköerna i Sverige tredubblats. Det håller inte. När vi regerade då hade vi en kömiljard och vi fick ner köerna. Nu är det vårt förslag att vi går till val på 3 kömiljarder. 3 gånger så stora köer. Det kräver också 3 gånger så många miljarder för att göra någonting åt de 4 misslyckade år som den här regeringen kommer att lämna efter sig. Så att det är ett viktigt löfte från Moderaternas sida för bättre fungerande tillgänglighet till den goda sjukvården vi har i Sverige. Anke, har du fler saker? Ja, jag har också fastnat med det här social rörlighet. Det är ett bra begrepp. Det är ett väldigt bra begrepp. Och jag som jobbar med skolfrågor och förskolefrågor i kommunen just nu inser ju hur viktigt det är. Man kan ju ärva sina föräldrars pengar, man kan ärva sina föräldrars saker. Men man ska inte behöva ärva sina föräldrars utanförskap. Därför är det väldigt viktigt att vi kompenserar. Då menar jag inte att vi kan hitta någon quick fix och säga bara vi gör så här och så här så kommer alla lyckas. Men det är viktigt att vi ger alla elever den här möjligheten. Men det bygger också på att eleverna anstränger sig själva. Mm. För att lika för alla betyder också att man har rättigheter som Fredrik har, men man har också skyldigheter. Det är då möjligheterna skapas. Så är det. Kön, klass eller klan ska inte spela roll i Sverige. Vi är ett land där man lever i frihet och där man kan lyckas oavsett vem man är. Och jag tänkte också att vi själva, vår egen kommun var ju också med i en av de här seminarierna där jag fick nöjet att berätta om, i kontrast då mot Malmö, hur vi jobbar med integration. I Malmö prioriterar man bidragslinjen. Där betalar man ut 20% av alla försörjningsstödspengar i hela Sverige betalas ut i Malmö. Medan i Tyresö är försörjningsstödet nere på under 2% av befolkningen som någon gång per år behöver det. Och det är för att vi konsekvent prioriterar arbetslinjen. Är man nyanländ i den här kommunen, ja men då ställer vi krav. Då är det så att man lär sig svenska, då är det så att man kommer ut i praktik som leder till arbeten. Vi kan inte acceptera någonting annat om vi ska lyckas med integrationen i Sverige och detta måste skalas upp. Det Tyresö gör, det andra kommuner gör, måste skalas upp till hela Sverige. Så att även Malmö och även Göteborg lyckas med detta. Anke, har du några avslutande reflektioner?
Nej, inte mer än att jag tycker att, det är bra att vi Moderaterna nu lyfter de här problemen. Vi har slutat kalla dem utmaningar. Mm. För det är problem, det är inga utmaningar. Så det känns jättebra att vi har lyft problemen och kommer verkligen satsa för att ta tag i det här i framtiden. Så är det. Vi går till val för att skapa ett Sverige för hoppfulla där det gäller lika rättigheter, lika skyldigheter och lika möjligheter för alla. Helt enkelt lika för alla. Så bygger vi ett Sverige där människor kommer in på arbetsmarknaden och där människor utvecklas och lever som fria individer. Tack för att du tittade på avsnitt nummer 9 av Fredrik Faktorn, Moderaterna i Tyresös serie inför valet 2018. Se oss igen om ett tag i avsnitt nummer 10. Ha det gott! Hej hej!